Stjärnor som så den ut. Så den är god. God. Jag får 10 stjärnor ut. Jag får 10 stjärnor av 100. Nu ska jag prova en ny sorts dricka. Tokdir must och den här plopp ljusgubb. Finns nu på djupna kanal. Även att prova den här Halloween-drickan också. Gillar ju klippet. Tryck dem upp. Tryck på klockan. Så får ni fina filmer så länge fram. Så ha det god och varandra.